Hej hörni, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det lördag och det spöregnar ute. Jag vet inte om ni hör det, men det spöregnar och kommer göra resten av dagen. Så att jag tänkte att jag har nämligen fått lite paket det senaste, faktiskt nu i veckan. Så jag har ett paket som jag inte öppnat. Och jag tänkte helt enkelt att jag skulle visa det. Så det blir en liten haul idag. Det var ju väldigt länge sedan. Så jag tänker att det kan bli lite kul. Vi har dels det här paketet från Horse, som ni vet att jag är ambassadör för nu. Det sa jag i förra videon. Sen har vi ett paket från Horse Online också, som jag har öppnat. För det var en hel del överraskningar i det paketet som jag inte visste att jag skulle få. Så att jag kunde liksom inte bärga mig, så jag var tvungen att öppna det i förväg. Och sen har jag också ett paket från Aztec Diamond The Question, som jag också har öppnat, men jag har inte provat kläderna ännu, så det ska bli spännande. Det här är ju helt enkelt en samarbetsvideo. Ja, vi kör väl igång helt enkelt. Jag tänker att vi börjar med... Oj. Skrämde jag Alice. Jag tänker att vi börjar med det här. Det här paketet. Ja, förlåt, Sanna, det var inte en mening. Gud, de blev jätterädda. Stackarna. Men jag tänker att vi börjar med det i alla fall. Så se om jag kan backa lite. Där kanske vi kan göra så länge. Och det här är ju då från Horse. Och jag vet vad som är i, för att jag har beställt det själv, så att säga. Det kommer inte vara någon överraskning. Okej, så här har vi lite grejer. Vi har lite benskydd, boots, sen har vi ett täcke, vet jag. Och så, ja. Allt möjligt, men jag ska visa er mer. Okej. Jo, jag har beställt lite grejer och jag har bland annat beställt såna här små saker. Och det ska jag berätta varför alldeles snart. Men jag tänker vi börjar med att visa dem lite roligare grejerna. Först och främst har jag beställt fluffskydd. Och jag tänker att jag länkar allt i beskrivningen till alla produkter om ni också skulle vilja köpa. Så ett par helt vanliga skydd med lite fluff. Tänker att det blir perfekt nu när det är klippningssäsong. Och det kan ju bli lite skav och sådär. Och ett par likadana fast bakskydd då. Ser ut så. Och beställde även ett par boots. För som ni vet är ju Elise en höjdare på att trampa sig. Och hon har liksom alltid boots i princip när jag hoppar. Och även ute ibland. Och speciellt på vintern såklart, när man broddar dem, då har hon alltid boots ute. Så det här är ett par sådana. Med lite fluff här. Annars är det helt vanligt här. Så det är väl lite vatten liksom... vattentätt. Så det var bra, så nu tänker jag att jag ska slänga mina gamla boots. Jag tog storlek medium i dessa. And honestly, they look a bit small. Vi får se. Anledningen till att jag tog medium var för att jag köpte ett par från Höks som var medium, eller large medium, och de var lite för stora. Så att den här liksom kulan här i, alltså den hjälpte typ inte till, för att den åkte runt ändå. Men nu kan det vara så att Högs har lite större storlekar, jag vet inte. Så vi får se. Sen har jag också beställt ett pannband. Jag fryser ganska mycket på vintern. Och ibland så orkar man bara inte liksom ha mössa, för att mössan gör att det håret blir slitet. Så att då beställde jag ett pannband. Tyckte jag det var ganska fint. Det är glittrigt så. Så en liten ja, det är ju inte riktigt ett helt bett, men ja. Väldigt fint. Okej, och sen har jag beställt en väldigt fin läderblomma. Åh, fin den var! Gud, vad nöjd jag blev. Jag såg nämligen på vår hemsida att de har en grimma som var lite typ ljusbrun. Okej, jag ska inte säga att den är ljusbrun, men lite ljusare.
och dessutom med såna här vita sömmar. Plus att den är extremt mjuk. Och den ser ut så här. Så himla fin. Och älskar verkligen färgen. Och den här, ja, de här vita sömmarna var ju typ därför jag beställde den. Så jättefin. Kommer ju passa utmärkt med dessa. Sen så har vi en till sak som jag har väntat på. Det är en yllefilt som perfekt marinblå. Nu är det svårt att se, men det är ju en sån här liksom filt som man lägger på hästen. Jag tänker att jag klipper in lite bilder som jag har tagit. Så att den är tjock och härlig och en sån som man bara kastar över oavsett om man ska liksom rida eller är på tävling eller kanske åker, ja, kanske inte hästtransport då, men kanske om man står och gör i ordning hästen och bara vill lägga någonting på. Så himla fin. Jag var lite inne på att köpa den från Kentucky. Men så såg jag den här och så bara, ja, det är nog ganska fint med en helt mörk blå också. Sen får vi se om jag kanske köper den från Kentucky också, jag vet inte. Men jag tycker att den här var väldigt fin, passar till allting, spelar liksom ingen roll vad jag har på mig eller vad hästarna har på mig, för den kommer alltid passa. Och det är väl egentligen också det viktigaste, som man kan använda grejerna till allt. Sen då så kommer vi till varför jag hade köpt lite så här små grejer. Och det är för att jag tänkte ha en extra grooming bag i transporten. Speciellt sen när man ska åka och tävla och ja, när man åker och tränar också. Så är det nice att inte behöva packa ner borstar och sånt varje gång man ska iväg. Så jag tänkte att jag skulle ha en liten grooming bag i transporten. Och det här är liksom en lite så här minibag, så att den tar inte så stor plats. Och då är det så här att när man köper denna så får man med lite grejer i den. Så att jag bara beställde till lite extra saker, som en sån här och en liten svamp som man kan putsa på en gång. Och då tänker jag att jag ska ha liksom en men typ vet du det, putskräm vad heter det, puts. Ja, skitsamma. Puts i alla fall, så att man alltid kan göra det om man har lite tid över på träningen eller tävlingen. Sen får man med en sån här. Tyckte jag var väldigt fin. Så jag vet inte om jag kanske ska byta ut den här mot den jag har nu och ha liksom den här alltid och så den gamla i transporten. Sen får man också med lite mindre så här borstar. Ryckborstar. Så. Och en sån här borste. Perfekt. Sen får man också med en... Gud, jag kommer inte ihåg vad det här var. Ja, jag skriver vad det är för någonting. Men det här var någon sån här sjukt smart grej i alla fall. Som man också fick med. Så det var det från Force. Jag tyckte i alla fall att det här var så sjukt smart. Så verkligen tips. Kan man bara hänga in den här i sadelkammaren. Då kör vi paketet från Horse Online. Och först har jag fått nya Team Sjöbrak. Det är de här fantastiska sjöbraken från Equilan. Och de här är ju de absolut bästa sjöbraken. Så nice, jag fick två stycken. Så det är perfekt. Nu inför 2022. Sen fick jag också, vilket jag inte riktigt var beredd på, eller som jag inte visste, men jag fick en teamjacka, även den här vanliga Kingsland Classic jackan. Och den här jackan har jag ju velat ha så himla länge. Och ja, så nice med den här loggan. Så det var ju nice. Like it very much. Så himla fin. Sen fick jag också
en superfin grå hoodtröja, också från Kingsland. Den här, så himla gosig. Ja, så nice. Jag måste, ska ta och testa. Let me try it. Because it's so nice. Och för övrigt älskar man ju hoodies. Så nice. Och så nice att rida i hoodies, tycker jag. Så. Love it, love it, love it. Jättefin. Och sen är den loggan där. Och ja. Så mjuk och skön. Sen då fick jag också ett par boots att tävla i. Dessa från Verus. Och de här har jag faktiskt tittat på hur länge som helst. För att de är väldigt fina. Och de här tog jag också storlek medium, hoppas jag. Nej, large tror jag. Eller? Ja, large. Och de här ser liksom ut att passa, tycker jag. De är liksom inte superstora, så jag tror att de här blir jättebra. Så nice, de här kommer jag att ha på lite finare aktiviteter, som träningar och tävlingar, men helst bara tävlingar då. Så att de håller sig fina. Tusen tack. Och sen sist men inte minst från Horse Online, så de har jag inte ens öppnat, men jag fick påfyllning av B-vitaminer från NAF. Men stor jag fick, så var jag jättebra. Så tusen tack till Horse Online. Uppskattar det verkligen. Ja, och sen så kör vi då Ask the Diamond Question. Och om ni inte visste det, så har ju de släppt en ny kollektion. Och de uppdaterar ju ofta sina base layers. Lite då och då. Med liksom både passform och hur de ser ut. Och då har de gjort loggan på ryggen istället. Och bytt liksom loggan på ärmen. Den ser ut så här istället. Så. Så himla himla fina. Och om ni inte har kikat in deras nya kollektion, så måste ni göra det. För att deras, speciellt deras baströja är riktigt snygga. De är jävligt coola med så här block colored, eller vad man ska säga. Sen då så har jag fått ett par nya ridbyxor. Och hur fantastisk är inte den här färgen? De här är liksom helt uppdaterade från liksom förra kollektionen. De har även ett annat material som är lite typ lite tjockare. Alltså själva tyget känns liksom tunt, fast det är liksom tjockt på något sätt. Vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Så att det känns som att det är väldigt väldigt bra kvalitet. Och sen har de också satt loggan här istället. Väldigt snyggt. Och sen är det så här liksom detaljer här då, som jag antar är lite så här andas technology liksom. Så nice, så nice. Sen har jag också hört att de har gjort dem lite längre för oss långisar. Så att ja. Nice. Så de här tänkte jag ska prova nu. Så det var allt för den här halen. Hoppas att ni tyckte att det var kul att titta på. Och glöm nu inte att prenumerera på min kanal och gilla videon. Och ja, ni får ha en fortsatt bra dag, så ses vi i nästa video. Hejdå!